Och programmet Barn gillar webb-tv. Idag så ska vi prata om skolvärlden och kulturvärlden och hur de kan samarbeta och samarbetar idag. Fokus kommer att vara på film och hur barn kan använda filmmediet i skolan och inom kulturen. Jag heter Mattias Strömer och bredvid mig här idag så har jag Sara Johansson Selander. Välkommen. Tack. Du är klasslärare på Djurgårdsskolan. Jajamän. Som ligger inte så särskilt långt ifrån där vi är nu, va? Mm. Ja. Hur gamla är eleverna du har nu? De som jag har, de går i femman, så de är 12 år. Förstår. Mm. Och bredvid dig så har vi också Hugo Catolino. Hej. Välkommen. Tack. Du är kultursekreterare i Västerås. Japp. Yep. Och jobbar med barn och ungdomar. Japp. Yep. Du jobbar också på Kulturcentrum i Västerås. Precis. En av era institutioner, inte sant? Vad kan man möta för någonting på Kulturcentrum? Oj, allt möjligt. Vi gör alla aktiviteterna för barn, både inom skola, förskola, skolan, men också på fritid. Mm. Sen har vi olika kultursekreterare som arbetar med olika områden som äldre ungdomar och vuxna och äldre också. Mm. Mm. Hur tänker du, Sara, som lärare på en skola när du ser på kulturlivet och dess institutioner, museerna till exempel? Är det en resurs eller hot eller är det en samarbetspartner? Nej, jag ser det som en jätteresurs som vi skulle kunna använda mycket mer av än vad vi faktiskt gör idag. Ja. Skolan är ju inte en isolerad ö och ska inte vara en isolerad ö. Mm. Så att ta del av kulturlivet på olika sätt och olika museer, det är en fantastisk resurs. Mm. Att gå lite grann utanför skolgården, om man säger så. Mm. Tror du att dina elever håller med? Absolut. Varenda gång man är iväg och gör någonting så är ju det grejen jättestort, jätteroligt. Ja. Så hur gör man då? Lite mer praktiskt om man vill. Ja, det kommer ju massa erbjudanden från olika museer och det gäller ju att hugga på dem naturligtvis. Ja. Och sen så kunna använda dem som samarbetspartners på olika sätt och vis. Det kräver ju att man lägger i lite grann och går lite grann utanför sin bekvämlighetszon. Mm. Men gör man det så det är mycket värt, tycker jag. Mm. Mm. Vad säger Hugo om att samarbeta med skolvärlden? En självklarhet kanske, eller? Jo, det svåraste är kommunikation. Att komma att nå alla lärare som är vårt slutmål på något sätt. Därför att för oss är det jätteviktigt att ha en bra relation med lärare. Ha arbetsgrupper som vi kan ha en dialog med hela tiden. Om vad ska vi göra? Vilka åldrarna är viktiga just nu? Är det någon speciell område som vi ska arbeta med? Mm. Både området inom skolan men också fysiskt områden inom till exempel Västerås. Ja, jag förstår. Så lärare är en förebild för oss, för barnet. Yeah. Och det är självklart att det är den motor i skolan är läraren. Ja, yeah, ja. Yeah. Är det någonting inom institutionerna och kulturinstitutionerna som du saknar? Som du skulle vilja utveckla eller lägga till? Vi saknar mera pedagoger då om vi ska prata om media som vi pratar mycket idag. Yeah. Så är det som saknas mest, tyckte jag. Yeah. Därför att det finns mycket dans och drama, teater. Rörliga bilden däremot saknas många kompetens. Jag tycker att vi skulle behöva många flera pedagoger, bildpedagoger som jobbar med rörliga bilden och går in i skolan och skapar tillsammans med lärare och elever. Ja, jag förstår. Hur tänker man på skolans planhalva då? Kring film? Ja, kring film. Vi har ju en ny läroplan sedan 2011. Ja. Och den ställer ju mycket högre krav på oss inom skolan att arbeta med film. Mm. Och där har vi väldigt liten erfarenhet. Mm. Vi har även dåliga resurser. Vi har inte fysiskt material att kunna jobba med det. Nej. Och det är väl där vi känner att vi måste utnyttja varandras resurser och kompetenser. Yeah. Yeah. Precis som du säger, vi behöver fler pedagoger inom det här området. Yeah. Mm. Barnen är väldigt sugna på att arbeta med det och ungdomarna ligger hästlängder före oss i detta. Så det är en utmaning. Ja. Hur känns det som lärare att en liten annorlunda auktoritetssituation? Alltså, det är ju man måste ju gilla läget. Ja. Även om man som lärare ofta vill vara den som kan och vet bäst. Men det är bara att inse, här gör vi verkligen inte det. Ja.
Så det var lite lyhörd och öppen för vad barnen kan lära. Ja, och använda barnen själva som resurs. Ja. Mm. Deras kompetens är många fall mycket större än våran. Men sen är det också, det är ju inte alla barn som har det här. Och alla barn har inte möjligheter till det. Mm. Så då finns det ju, man kan äska pengar genom Kulturrådet på Skapande skola. Då kan man ju till exempel starta upp ett filmprojekt så att det når alla barn. Ja. Har ni oavsett. Jobbat så? Har ni ja, faktiskt så ska vi göra det kommande läsåret på Djurgårdsskolan. Ja. Jobba med just ett filmprojekt. Mm. Mm. Och det har ju med demokratiska värden att det når ut till alla. Mm. Just det. Där vi får möjlighet att köpa in externa resurser och även material. Ja. Har du sådana erfarenheter också, Hugo? Jo, vi har arbetsgrupper i Västerås där vi träffas regelbundet och diskuterar vad är det som skolan vill att vi ska presentera så att de kan välja olika tema, olika saker som de kan arbeta med. Yeah. Och då försöker vi söka de pedagogerna som arbetar med de olika ämnesområdet och så. Yeah, yeah. Och sen gör vi ett möte, utbytesmöte som vi kallar det för, där vi erbjuder så att presentera lite av varje sak som vi har att erbjuda, så väljer olika skolor vad de vill göra nästa termin. Så det finns en dialog hela tiden med skolan. Yeah, yeah. Så barn gillar tv och film? Ja. Absolut. Ja, programmet har rätt. I synnerhet film. Ja, jag förstår. Mm. Hugo, du representerar ju också någonting som heter BAS, Barnkulturcentra i Sverige, va? Ja, det stämmer. Det är ett nätverk med alla barnkulturcentra som finns i Sverige. Ja. Eller de flesta av dem. De flesta, ja. Så du har en överblick över hur situationen ser ut? Ja, någorlunda, ja. Titta in i framtiden 10-20 år. Kommer man att jobba mer med film, tror du? Jo, det tror jag. Film eller bilden på alla möjliga sätt. Ja. För att nästa konferens som kommer att bli i Umeå nästa år, så kommer det handla om precis om det. Ja. Media och vad kommer att hända de närmaste åren. För att det är en explosion. Ja. Om man tittar bara på att barn jobbar mycket mera idag med för 5 år sedan. Det är nästan fördubblat sätt att använda sig av olika sorters media. Alltså från mobiltelefon till alla möjliga spel som finns överallt på olika sätt. Alltså redan från 3 år är barnen nästan 2 gånger i vecka med någonting som har att göra med digitala världen. Ja, ja, ja. Som 10 år, kommer att finnas datorer i varje. Det kommer att vara huvudredskap, tycker jag. Ja, tror jag. Tror vi. Ja. Vad tror Sara då? Hur kommer det se ut i skolan? Jag tror att det kommer att byggas upp. Ja. Det som du säger, det har ju blivit en explosion och vi släpper ju efter naturligtvis. Mm. Mm. Men jag tror att det kommer att vara ett självklart verktyg även för oss gamla lärare också. Ja. Vi kommer att svepas med naturligtvis i det här. Och vår kompetens kommer att öka med tiden. Kanske en dum fråga, men ändå innebär de nya medierna ett hot emot de mer traditionella medierna inom skolans värld som träslöjd och syslöjd? Tror jag inte. Snarare ett komplement. Ja. Jag tror att vi behöver både och. Ja. Mm. Ja, jag förstår. Här på Eskilstuna konstmuseum så finns det ju ovanligt fina verkstäder för att bland annat jobba med film. Ni har ju båda stiftat bekantskap med dem under ett par dagar här. Mm. Särskilt du, Sara, som bor i Eskilstuna, känner ni till dem väl. Antar att det är för Hugo en drömsituation och kanske för BAS också att ha de här möjligheterna. Intressant. Det skulle finnas på alla städer, ja. Vad har du för råd till en institution som ska börja bygga upp en sån här verksamhet? Gör det nu. Därför att barnen vill jobba med det nu. Alltså. Ja. De är beredda av det. Ja. De gör det själva annars. Ja, ja. Ja. Förstår. Ska vi titta lite närmare på hur det kan se ut i dessa verkstäder, som är 2 stycken. De är baserade på den ena mer, ska vi säga, traditionella medier och den andra på mer samtida medier, som film till exempel. Ska vi se en liten film? Det tycker jag. Ja. Tack så hemskt mycket. Då ska vi titta på en liten film då om Eskilstuna konstmuseums verkstäder. Varsågoda. Hej Kristina, var befinner vi oss just nu? Just nu befinner vi oss på Eskilstuna konstmuseum i konstverkstaden. Och bakom mig det finns en mediaverkstad. Och vi arbetar både i mediaverkstaden och konstverkstaden med olika skolgrupper.
vi konstpedagogerna från Eskilstuna konstmuseum. Det låter ju helt fantastiskt. Vilka massor av utrustning ni verkar ha. Ja, mycket bra utrustning. Men jag tänkte, skolan, vad gör de för någonting när de kommer hit? Vi har ett kursutbud från kulturkatalogen. Och vi arbetar med förskoleklasser, barn som kommer från grundskolan och till gymnasiet. Så kan skolan komma hit på ett längre besök? Eller vi kan ha ett samarbete, ett längre besök vid olika tillfällen. Absolut. Ja, har du något exempel på någon skola som har gjort något speciellt spännande arbete här? Det är många skolor som har kommit till oss och vi har arbetat med rörlig bild och skapat film och haft ett bra samarbete med Film i Sörmland. Är det bra? Ja. Filmerna som vi har skapat med filmfestivalen Tiger. Och kan man komma hit som vanlig besökare också? Du kan komma hit som vanlig besökare, du är alltid välkommen. Vi har tillgång till konsthallen, vi tittar på utställningar, visningar och sen du kan komma in i verkstaden och skapa. Men varför ska man komma hit? För att kunna utveckla din förmåga, ditt kreativa förmåga och träffa konstnärer från hela världen och från Norden, speciellt från Norden. Mm. Ja, det låter. Ett tips, kom hit och utforska Eskilstunas konsthalls. Alla är välkomna. Då är vi tillbaka i Eskilstuna konstmuseums utställningssalar. Vi har ju precis fått en inblick i museets verkstäder. Och här bredvid mig nu i soffan så har jag två experter som ju jobbar varje dag i dessa verkstäder. Varmt välkomna Yvonne och Kostina. Tack. Tack, tack. Tyckte ni att det var en rättvisande bild av er arbetsmiljö? Ja, tycker jag. Ja. Måste vara en drömmiljö att kunna gå dit varje dag och ha de här förutsättningarna. Mm. Ja, absolut. Det är väldigt privilegierat att få jobba här. Har ni fått vara med och påverka kring uppbyggnaden av miljöerna och utrustningen? Alltså när det gäller utrustningen så har vi ju vi har koll på hur det utvecklas och vad som köps in och så. Satsningar. Ja. Mm. Vad tycker publiken om dessa verkstäder, om vi begränsar oss till barnen? Jag uppfattar att det är väldigt positivt. Men det är ju inte alla barn kanske som hittar hit, för ofta gör de vuxna filtret för att de ska komma hit. För vi arbetar ju både mot förskola och skola och privata familjer. Och det är svårt att ha direkt dialog med barn, antar jag. Det är ju just i annonser och sådär. I marknadsföring är det svårt då. Och vänds direkt till barnen. Barnen går till skolan varje dag. Det är alltid bra att kunna kontakta lärarna och bjuda in dem att komma hos oss. Jag förstår att ni kostnaderna tänker mycket på att barnen som kommer hit har ett behov av att uttrycka sig. Att de agera, har alltid ett behov av agera att konstnär sig. Eller konsthantverkare. De vill gärna prova nya tekniker. Rörlig bild, animation. Så det gäller att man är lyhörd och öppen för det som barnen säger. De kanske inte alltid säger på ett vuxet sätt, utan på sitt sätt. Hur agerar man i ett sådant sammanhang? Hur förstår man vad barnen vill göra för någonting? Genom att kunna erbjuda ett bra workshop. Och sen är det ju tidsfaktorn då, som de vuxna ofta har. Kommandot över. Det är ju... vi utgår från barnets intresse. Och lärarnas önskemål. Ja, jag förstår. Kan man tänka sig, om vi tittar in i framtiden en liten bit, att det kommer att vara den här typen av medier som man arbetar med har i era labb? Absolut. Det gäller ju att hänga med liksom i vuxenvärlden. För barnen driver ju det här framåt. Så det finns ju ingen stopp där. Film och den rörliga bilden till exempel är här för att stanna. Absolut. Jag förstår. Är det också en inblick och en brygga in i utställningsmakandet? Vi sitter ju i en utställningssal nu, det arbete som barnen gör. Ser ni en sån koppling också? Ja, alltså den samtidskonsten är ju väldigt mycket videokonst och videokonst i kombination med installation.
Och men själva, det handlar ju också om själva konstbegreppet som sådant och föreställningen om konstbegreppet. Mm. Som ju också behöver... Och interaktion mellan konsten och besökarna som kommer. Ja, och det, mm. det som kommer att hända i den nästa utställning som vi har. Ja. Det behöver liksom... som vi kommer att idén om vad konst är behöver också växa hos i vuxenvärlden. Ja. Annars kommer inte barnen till det. Nej, jag förstår. Mm. Kan barnen vara ambassadörer då för konstbegreppet där? Ja, det tror jag att de är. Vi har ju väldigt mycket förskoleklasser eller barn från förskolan från 3 år. Som återkommer. Ja. Och de får ju alltid med sig information hem till sina föräldrar från förskolan. Mm. Mm. Och vi berättar att det är gratis att det är öppet alla dagar utom måndagar. Mm. För då får de berätta det för sina vuxna. Mm. Mm. Jag förstår. Mm. Berätta Kostina om nästa utställning som du var inne på. Det blir vernissage på lördag. Ja. Och det är Åsa Skogberg som kommer att ställa ut fotografier. Ja. Och installationer. Mm. Och inte bara det, det kommer också att finnas en studio, fotostudio för besökarna. De kan fotografera sig själva i interaktion med olika... Yeah. objekt, eller hur? Som smycken. Ja. Mm. Och sen kommer vi att skriva ut bilderna. Mm. Och sen kommer de att ingå i utställningen. Ja, och det kommer att ingå i själva utställningen. Mm. Alla det låter bilder. Jätteroligt. Mm. Om ni skulle kunna tänka er och reducera er kunskap till något eller möjligen två små råd till institutioner som har ett intresse och vissa möjligheter också, ekonomiska och tekniska, att börja jobba med nyare medier som film, låt oss säga på en konstinstitution. Vad skulle ni säga då? Ja, att man ska inte tro att man behöver kunna så mycket själv. För man behöver ju inte kunna något för att komma hit. Utan man kommer ju hit för att lära sig. Det är det som är många grunden. Tror att man kanske måste ha förkunskaper och så. Att kunna lära sig. Mm. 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 Jag förstår. Mm. Det gäller att lyssna på de barnen som och det kommer, är samma sak gällande oss. Vi lär oss varje dag. Ja. Det är en pågående process, spännande process. Ja. Ja. Det är ju inte så lärare-elevförhållande, lärare-barn-vuxen-barnförhållande som det har varit. Utan det är ju, man utvecklas tillsammans. Men sen är det klart att från ett vuxenperspektiv kanske man har en del råd att komma med. Jag förstår. Mm. Avslutningsvis så skulle jag vilja fråga er efter att ha jobbat med ett 10-tal barn nu i förrgår, va? Mm. Har ni lärt er någonting nytt av att ha arbetat med de barnen eller sett deras filmer för all del? Har ni fått några nya insikter efter att ha... Att vara spontan, det är väldigt viktigt. Och att kunna följa upp olika processer samtidigt. Ja. Det var verkligen spännande att se hur barn arbetar med kameror. Kanske med teknik som de har inte haft möjlighet att prova på tidigare. De var så pass spontana i sitt sätt att arbeta och det kan vara ett bra exempel för oss vuxna att lära oss. Att släppa. Släppa loss och prova ny teknik. Ja. Ja, alltså spontana är vi ju, men ibland kanske det går lite fort. Ja. Så att man kan ju vara med och stötta att utveckla den här idén som ni påbörjade där och lite sådana saker. Så att, förstår. Ja. Tack så mycket för er medverkan och lycka till med framtida utställningar och arbete med barn också naturligtvis. Mm. Tack så mycket. Tack till alla tittare också och härifrån Eskilstuna konstmuseum en fortsatt trevlig dag.